gått ifatt mig, sa de. Det är en bra förebild, sa hon. Ja, kul. Ja. Varför tror du att, att hon ser dig som en förebild? Jag vet inte, det är väl lite svårt att svara på kan, men jag tror just den här kämparandan att aldrig någonsin ge upp liksom, och, men, se förbi alla hinder, och finns det några hinder så liksom, har jag alltid försökt att hitta alternativa vägar och ta mig förbi det liksom, på något sätt. Att göra så gott man kan med det lilla man har kanske. Ja.